kraschade in. Och så bara, Therese bara, nej men. Jag tyckte att vi var med och bara skrek skällsord. Jag började och kolla. Började så här, gick ut och slåss typ nästan. Oj. Ja. Om vad? För att du skulle ta parkeringsplatsen. Den killen måste bli blivit livrädd. Man ser att stora Therese kommer ut där och skriker raw. Jag vet inte, nej, vänta, men skrek för någonting. Men du skrek ju. Ja, var inte snällt. Filmar nu, är det för... Ja, inte för... Skämtar du? Ja. Champagne. Vi firar idag. Ja, firar lite grann. Fira champagne. Ska du dricka champagne? Nej. Vilket fint halsband du har. Kan jag få har det? Ett godishalsband? Kan du sätta dig där så blir det stressen. Det är skönt att stå upp lite grann. Man ska ju faktiskt stå upp när man skålar för champagne och ska inte sitta ner. Jag vägrar, jag har stått upp hela dagen. Jag har renoverat och renoverat, det är byggt. Jag återkommer till det. Vad ska jag ha? Nej, men ska inte du stänga av den här jobbiga musiken? Vänta då. Ska jag hälla upp hela flaskan? Man kan inte. Jag vill inte ha den här. Lägg det så kan nej, jag slänga. Nej, men släng det. Du måste lära dig att slänga själv. Det är jätteenkelt. Sen får du skälla in. Du får tvätta det. Skål. Skål. För mig. För oss. För Lotta. De goda nyheterna. Jag är törstig. Och så. Ska få vatten med den. Mm.